Jag heter Randi Mossige-Norheim och har under flera år undrat varför går det så dåligt för Folkpartiet? Ah, hej, hej. Här tar vi av oss kepsen och stänger av mobilen. Okej. Tack, det är bra. Vi sitter vid det slitna köksbordet i Jans så kallade tjänsterum. Gardinerna har gulnat, säpovakten somnat. Det är en misär. Vem ska ta över efter dig nu då, Jan? Vem tror du? Förhoppningsvis ingen då, om vi missar spärren. Men gör vi det så plankar vi in i riksdagen. Är det över eller under spärren man plankar nu för tiden, vet du det? Jag vet inte. Jan är inne i en förnekelsefas, säger en av hans närmaste vänner. Vi kan kalla honom Lars. Alltså, jag var ju dålig, det visste jag. Mm. Men Jan verkar inte fatta. Nej. Vad är det för fel på det då, Jan? Vad tror du själv? Frågan är felställd, det är inget fel på mig. Nej. Vad är det som är rätt med det då? Behöver du vatten eller något? Nej. Vi hör Annie, en bekant till Jan. Ja, alltså när både Jörgen Hägglund och jag har bättre opinionssiffror då, ja, men då inser man ju hur dålig. Jag tycker så synd om Jan. När jag lämnar Jan så är han ändå lite mer positiv inför framtiden. Det räcker ju om vi får 1% väljare till bara. Va? Det är 3% plus 1% är ju 7, 6, 8% i den svenska skolan. Mm. Ja, kanske det. Måste hålla. Det här är Randi Mossige-Norheim, dokumentär för public service.